Hej och välkommen till Vepars Garage. Idag ska vi göra ett lättare ingrepp på våran XC70 här från 2007. Det är då ett LED interiörkit för att förstärka belysningen i bilen. Som ni vet så har de här bilarna bara vanliga halogenlampor då i tak och golv. Och det ska vi byta ut nu till starkare LED med ett vitt sken. Det här finns ju till flertalet modeller redan, men just till V70 och XC70 och 05 till 07 så är det ett helt nytt kit. Så att vi tänkte att vi skulle montera det lite snabbt och ja, får ni se skillnaden. LED-kit kan ni såklart köpa på vepars.se och vi tänkte att vi skulle börja här framme och byta det i taket här då. Så då behöver man ett demonteringskit för att lossar du panelen här då som sitter över mitten. Och då på insidan här så har du 2 stycken spärrar, en på varsin sida. Som bara trycker utåt. Och visa sådär. Trycker utåt samtidigt som man drar lite neråt då. Och sen för att låsa bakkant så kan du stoppa in demonteringskit och så vrider du försiktigt. Men stoppa inte in demonteringskit för långt, för då kommer det även åt panelen som är in på insidan. Utan stoppa in en liten bit så här bara och vrid så släpper den från sina klackar här då. Och det gör att vi kommer åt de här lamporna som sitter här. 4 stycken. Fram de nya. Så för att ta ur de gamla så kan man använda demonteringskit igen och bara dra dem rakt neråt då. Är det så att de är lite för små så här så att de blir lös, kan man antingen ta en tång då eller med fingrarna och klämma ihop de här hållarna lite grann. Så skjuta in lampan då, så får de bra kontakt där. Så, innan vi sätter tillbaka panelen här då så kan man kontrollera att allting fungerar. Så, och så. Och då är det bara att trycka tillbaka den här då. Då har du 2 piggar här då som vi lossade förut och de ska in där. Och så de här 2 piggarna här framme och ska in och låsa. Och tillbaka med den där. Så, då kan vi börja med att byta bak i taket. Ja, då är vi bak då och ska lossa ner den här. Och då sitter den med 2 plåtbläck på varsin sida så här. Så det enklaste att göra det är bara att ta demonteringskittet och vika ner försiktigt då. Så. Ska vi släppa på kontaktstycket här då genom att pressa på spärren som sitter där. Trillar den här lilla reflektorn ner då, men det gör ju ingenting. För den ska vi ändå ta bort. Men den sitter ju bara så där då, som på den här sidan. Så den lossar man. Och den drar ju bara rakt upp, eller så får man peta lite på den här lilla spärren som sitter här då. För att den ska låsas upp då. Så när man tar bort dem, gör vi likadant som fram. Trycker upp dem ur hållaren. Och då kanske ni undrar, hur vet jag vilken lampa av alla i kittet jag ska ha? Det är så att det är 7 stycken lampor som är likadana i det här kittet. Och alla de sitter i taket. Så 4 fram och 2 bak och 1 i skuffen. Och så har vi de här 2, de är ju då till golvet fram. Men så där, trycker i dem likadant som fram och sedan får man tänka på att de ska då lysa neråt såklart. De här är ju inte jätteviktiga längre i och med att de inte används nu då, i och med att alla dioder sitter ju på andra sidan. Men vi sätter tillbaka dem i alla fall.
stoppar vi tillbaka den här i med kontaktstycket. Och ser vi att båda fungerar. Och bara trycker tillbaka så här som den satt. Så, då kan vi hoppa till bagaget och byta ut den sista i taket då. Och här bak är det lika enkelt som de främre då. På ena sidan här så har du som en liten urgröpning där du kan stoppa in demonteringskitten och så bryta försiktigt neråt då. Så släpper den på de här 2 plastbärarna. Sen är det en bra idé att inte ha bagageluckan öppen i 10 minuter medan de håller på, för då blir den här väldigt varm. Så vi ska försöka pilla ut den här utan att bränna sönder händerna. Så. Där, då kan det vara så att man får pilla ihop den här då för att den ska klämmas åt riktigt. Då kan det vara så att den blir så här. Och då kan det vara så att man får pilla in den här lite grann då. För att den ska få kontakt. Så där. Och så bara stoppa tillbaka den här. Så där, då är vi klara med taket och då kan vi sätta in lamporna som ska vara i golvet fram. Och de är likadan som den som är längst bak här då, att det är bara en plasthållare som ska hålla de här små lamporna. Så då kör vi. Då gör man likadant här då, som sagt. Ta demonteringskittet, så petar du på i kanten här. Kommer den här hållaren ut. För enkelhetens skull då så lossar vi kontaktstycket. Den är väldigt varm om du har haft den här igång ett tag. Så att den blir lite lös i själva hållaren då kan man peta in den här stora bläcket om en liten bit. Så låser den fint och snyggt sådär. Och sen bara tillbaka med kontaktstycket. Och sen bara tillbaka med kontaktstycket här då. Sen är det exakt likadant för att göra på passagerarsidan på golvet där. Och det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den här. Ett snabbt och enkelt ingrepp som får bilen att se flera år nyare ut med fräsch och vit belysning i hela bilen. Tack för att titta. Ha en bra dag.